Men jag har börjat göra lite behandlingar för att få tillbaka hår. Bland annat börjat äta en medicin som heter finasterid. Börjat få tillbaka rätt mycket hår. Men en biverkning av den medicinen det är att man får en lägre sexualdrift. Och det är lite ironiskt. För jag äter den för att bli mer attraktiv bland kvinnor. Men vet ni vad, tjejer? Nu är inte jag intresserad längre. Ja, lite intresserad. Det är kanske lite, kan vara bäst att lägga till det. Man, det är, alltså mina föräldrar, de har nya partners. De är skilda, men de har nya partners. Min mamma är tillsammans med en man, ny sambo som heter Greger. En trevlig så här, ganska typisk svensk 40-talistman, liksom lite stiff så där, lite stel, men jag gillar honom, han är trevlig. Min mamma är lite mer så här etnosvenne, liksom hon bland annat volontärarbetar med att prata svenska med SFI-elever och nyanlända och så där. Hon berättade att det som de tyckte var konstigast med Sverige, det var liksom avskildheten och ensamheten, att man inte lever i stora familjer på samma sätt som man kanske gör i andra länder. Det var någon av de eleverna som tog upp en tidningsartikel om en man som hade legat död i sin lägenhet i över 4 månader utan att någon hade upptäckt honom. Och jag hörde när min mamma pratade om det här med Greger. Och det enda han sa var, 4 månader säger du. Han måste haft autogiro.